Svenska. Så, Tony alltså. Alltså han är så fin. Sitt still. Oj, sorry. Du känner inte killen. Du vill bara ligga med honom. Jag gillar inte den här färgen. Kan vi snälla byta? Nu blir det denna. Allt handlar inte om sex. Han är underbar. Jag pratade med honom några gånger. Han är boxare. Han ska bli proffs. Wow, hörde du den här? Han ska bli proffs. Till och med jag vill ha honom nu. Han kommer bli rik. Och dessutom så är han stenbock. Du är helt otrolig, Elsa. Alltså, det är lite sjukt, Saf. Att du bryr dig om att han är stenbock. Men hur går det mellan dig och Asim då? Alltså, jag har sagt till dig. Jag och Asim är bara vänner. Det är okej, vi kanske har haft sex en, två, kanske typ tre gånger. Sånt händer. Alltså... Alltså, fuck er, alltså. Varför att ni måste vara kära för att kunna ha sex? Varför slutar du ha sex med Sim om det är så jävla perfekt att ha sex med någon man inte har känslor för? Vänner har man också typ känslor för. Det bästa sexet är med någon som man inte har några känslor för alls. Fullständig frihet kallas det, mina vänner. Hur fan ska du lösa det då? Det känner ju fan alla i Malmö. Inte alla. Men det är kväll. Är bättre eller? Så jag vet inte. Jag har inte direkt råd att förlora om vi pratar om cash. Varför då? Vad händer med cash från förra jobbet? Spenderar dem. På vad? Inte på kläder i alla fall. Du, klaga inte på den här. Det är min lucky t-shirt. Lucky t-shirt? Men kolla. Om vi är så här då. Jag lägger in cash och du lägger in en obetald tjänst. Hur mycket? Det var det. Alltså, jag kommer inte säga knark. Du kan göra något annat. Jag har andra saker också. Så, vem bettar vi om? Det får vara någon svår. Någon riktigt svår brud om du inte ska lägga in cash. Men det var ingen Lena. Svär hon gjorde mig gammal. Vi träffades. Du kom, vi ska gå loss ikväll. Klart. Alltså, vilken röd dag den klänningen. Vet du, Ned, vad det är att säga så? Vad är sådant bra? Bra. Alltså, fattar du inte vad äcklig kommentar det är? Det är sånt killperspektiv, jag fattar inte. 80% av det saker killar säger i tonåren till tjejer handlar alltid om deras utseende. Du? Som jag ser, du har fina ögon. Är det fel då? Det är väl okej. Fina läppar. Röst. Är det något mellan er? Vem? Det är ju Asim. Sim, varför skulle det vara det? Jag vet inte. Han har ingen stil alls. Och sånt matchersnack. Kom, vi ska hitta Tony. Det är fest! Vad är det med dig då? Ja, vad är det med dig? Det är fest! Stoppa om lite. Hej. Det är det så fint, man. Välkommen hit. Tack. Har du varit uppe eller? Nej. Jag kan visa dig sen. Varför vi stött sen? Vad fan hände där egentligen? Alltså, hon trodde på riktigt att jag var någon jävla Maja från hennes pissiga dansskola. Det är så jävla sjukt. Alltså, jag fattar inte. Vet du vad? Vadå? Du borde fan hämnas på henne. Hämnas? Ja, jag läste faktiskt i mitt horoskop idag att jag skulle vara hämndlisten. Du, jag har faktiskt en idé. För att vi behöver Asim. Asim? Hon har ju förpestat sitt liv. Och vi behöver hjälpa henne att förpesta sitt eget liv. Asim behöver inte egentligen veta varför han är med. Men som hon sa, han har ju det som behövs. Hey. Nigga take a picture. Nigga take a picture. Nigga take a picture. Make the fuck a picture.
take this bitch up for young thugger. Might well pull up in a brand new bitch with a nigga girl don't cover. 100 bag coming in at one time. Counting so much money that my thong getting cut. My jewelry are blowing like the sunshine. Woo. Fuck your mama and your sister with the same name. Right? Sure. Amanda verkar tro mig när jag sa det till henne i alla fall. Gick det bra? Ja, så det blev faktiskt skitbra. Tack. Inga problem, allt för dig. Bra, jag menar det. Sure. Amanda verkar tro mig när jag sa det till henne i alla fall. Just därför. Men vad var det vill ha hjälp med? Tänkte hämta en grej av Tony, jag hade velat ha med dig. Varför? Varför inte? Ärligt. Alltså jag vill inte gå själv. Kan du gå med mig snäll? Nu? Nadine då? Vadå, ni sitter väl inte ihop? Det tar bara 10 minuter. Okej då. Tony var ett vänner länge. Ja, några år. Alltså han verkar ju väldigt snäll. Alltså, är han det? Ja, det är han. Han är lojal mot sina vänner. Ja. Men som brud så borde man passa sig. Han är ju ändå liksom en fuckboy. Som du alltså? Ja, jag är väl ingen fuckboy. Nej, nej. Jag är världens snällaste kille. Tror du på astrologi? Alltså stjärntecken och sånt. Jag kan inte sånt. När är du född? 8 augusti. Lejon. Du är beskyddande, men du kör oftast över folk för att få som du vill ha. Typiska fuckboy-tecken. Vad är du då? Fisk. Sökare. Vad söker du? Lycka, framgång, typ såhär. Resor kring jorden. Låter dyrt. Det kommer det bli. Vad är det vi ska göra här egentligen? Hallå. Asim. Varför är det du som kommer? Tony har fest. Cashen först. Vill du tjäna mer cash? Jag har ett paket som måste levereras. Till vem? De kommer kontakta dig sen. Hur mycket får du? Du får 3. 4. Du kan inte gå omkring med det. Lägg det i brudens väska. Vad är det? Verkligen gör detta. Det är festgrejer. Det är bra pengar i det. Du, det är lugnt alltså. Jag skulle just gå. Frans, jag får kolla. Vad ska du göra med pengarna? Jag sparar till en bil. Få
fan ska du med bil till du är 16? Jag ska ta körkortet fort som fan. Sen ska jag flytta från det här stället. Fixa ett fett jobb. Hon är annanstans. Ska det vara fett jobb? Något som ger mycket pengar. Ska vi hänga på? Fotboll. Jag kommer, jag är grym. Okej. Same dog, let me know where jag tar dig. Fan, gör mig ingenting om jag har dig. Många här som skulle gå till rakt ner i skiten för att ta dig. Men det gillar bara top floor, ligger där jag vill ha dig. Vi har bokat in, kickar bara i den där Swahway. Girl scout, cookie time och lite my way, my way. Hon är så med, mannen, hon är så med, mannen, hon är så med, mannen, lägg dig inte i. Hon är okej, mannen, hon är sån tjej, mannen, känner inte dig. Baby, kom igen, låt oss tagga härifrån, fan, sätt det här. Jag gör det igen. Vill du ha? Vad är det för något? Inget starkt. Tänker du någonsin på hur det hade varit för tjej? Nej, aldrig. Det gör jag. Fast alltså var kille då. Hur då? Livet hade varit så mycket enklare om jag var kille. Som vad? Fattar du mycket mer man kan göra om man är kille? Som tjej måste du vara så jävla perfekt hela tiden. Som att allt du gör måste vara perfekt. Gör du något fel är du dömd för alltid. Vadå, så kan du också vara för killar? Fast inte på samma sätt. Det är som att du måste vara så jävla omtyckt som tjej. Och som att det bästa du kan höra är att du är snygg. Helst ska man ju ha värsta goals-kroppen också. Alla vill väl vara goals? Ja, men killar måste inte. Tjejer måste. Och på ett sätt bryr jag mig jättemycket vad folk tycker om mig. Alltså jag står inte ut med att folk tycker illa om mig. Att de tycker jag är ful och att de inte gillar mig. Men på ett sätt bryr jag mig inte heller ett piss. Alltså jag vill bara vara mig själv och stå för den jag är. Förstår vad jag menar? Ja. Skulle du till exempel tycka om mig om jag rakade av allt mitt hår? Ja. Skulle jag? Nej, det hade du inte alls. Har du en schysst familj? Jag älskar min mamma och jag älskar min bror. Jag gör allt för dem. Din pappa då? Nej, jag hatar min familj. De bara bryr sig om mig om jag presterar eller om jag är typ söt. Kan du kyssa mig? Vad är det? Nej, inget. Du vill inte? Jo. Nej, fy fan vad pinsamt. Safira! Safira! Du, den vackraste här, vet du den? Många, de är ingenting jämfört med dig. Vad är du, Lina? Det har du sagt till många. Nej, men det är inte sant. Så mjukt tår du har. Du, jag måste gå. Jag menar det jag skrev. Du är fin. Det kändes inte riktigt som du tyckte det när du inte kysste mig.
Du vet att jag har haft många... Jag vet. Jag vet inte varför jag sa det. Det är något speciellt med dig. Du är speciell. Jag har aldrig känt så här. Hur? Nervös. Känn. Det är som... Jag vill vara med dig, men... Jag vågar inte riktigt ta tag i dig. Jag vill inte skada dig. Jag är inte säker på att du vill det här. Allt bra? Ja, och du? Mer än bra. Jag måste berätta en grej. Du vet Tony och jag. Vi har en grej liksom. Inte sen vi bankade till den där pajasen. Slog ni Frans? Varför gjorde ni det? Vadå? Han lade den där bilden på Dizzy. Hon behövde ju hjälp. Det är Dizzy vi snackar om. Hon klarar sig själv. Faktiskt sant. Jag ville bara hjälpa henne. Var inte sur på mig. Okej, jag förtjänar lite grann. Den där grejen jag skulle berätta för dig. Ja, vad är det med det? Tänker du fri eller? Vadå, har du inte sagt ja? Det beror på vad du har erbjudit. Du som har så mycket affärer borde ha gott om pengar. Jo, det borde jag. Du, jag menar inte så. Jag förstår att du inte har som ton. Liksom, vem fan har det? Men vad du skulle säga? Asim, vad är paketet? Vilket paket? Paketet du skulle ge för massa. Du behöver det snabbt. Shit, paketet. Vad är det? Detta är inte folk man flippar med. Har du den? Alltså, jag behöver nu. Vill du ha din väska? Jag tror jag glömde den där uppe. Vilken väska? Har hon paketet? Hur fuck har hon paketet? Är de arga där ute? Inte än, men de kommer bli. Vad är det för risk du tar? Tappa bort den här, vi var där uppe. Men du, va? Har du gett henne? Damn, du gör allting för att vinna, Batman. Shit. Fuck, fick du henne i säng? Andra gången rad får bytet före mig. Är det moment så svårt som man kunde tro? Var det jag som bytet, eller? Låt mig förklara. Vad är det du ska förklara? Jag skulle just berätta. Berätta vad? Att vi skulle vara om dig, Sofia, det gör väl inget? Fy fan för dig! Ett jävla bett! Svin! Dålig timing det där, amor. Vi får fixa det där sen. Först måste vi fixa paketet till dem. Fuck! Baby, I'm a dream. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body.
Mannen, var leveransen? Den är på väg. På väg? På vilken fucking väg, mannen? Jag sa till dig för 10 minuter sedan, var det fucking leveransen? Det här är ingen lek, Habib, okej? Okay? Jag snackar inte om en leksak. Softa, det här när jag ska läsa dig. Softa. Säg softa en gång till, du kommer ligga softad och däckad på marken. Hämta pistolen. Den är där inne. Gå och hämta! Vad menar du där inne? Det är vapen som ska hämtas. Jag vet, men vadå där inne? Har du vapen i förråd? Du, stanna här! Du, gå. What the fuck? Vad fan gör du här? Alltså, kolla på dem. De är så fucking stora. Vem fan bryr sig om alla våra små, onödiga, löjliga problem? När stjärnorna är så stora. Vem fan bryr sig att Frans är ännu en opolitlig douchebag? Var det han som lade bilden då? Eller om han är kär i Charlie. Eller Moa för den delen. Vadå Moa? Och gillade ju hans kropp. Alltså det var så sjukt jävla användbart. Han var smart också. Vad pratar du om? Fram såklart, häng med. Jag förstår ingenting. Oh shit, Safra skulle varna dig. För vad? Jag tror de bettade om det för fan. What, visste du? Varför sa du ingenting? Jag tror de flippade. Förlåt mig, så förlåt. Och så Sim sa att han själv skulle berätta till dig. Han sa att han gillade dig. Jag har aldrig hört honom säga något sånt om någon annan innan. Det var så att han brydde sig om dig. Så mycket att han bettade om min kropp. Så mycket brydde han sig. Ett jävla svin är han. Jag kommer vara jävligt tillbaka. Oh my god, ska du skjuta honom? Nej, det är helt jävla dum i huvudet. Han ska överlämna den här ikväll. Han ska få 4 000 för det. Men det är ju jag som har den. Kom igen, Dess. Nu får du skärpa dig ärligt. Jag behöver dig ikväll. Har du tagit någon mög, eller? Hur länge sedan var du tog den? Det kan ha varit en timme sedan. Eller fuck vet jag. Alltså, det känns som igår. Fast ändå som nyss. Om vi har tur kanske det går över fort. Vi väntar lite. Sen går vi tillbaks. Vart? Till festen. Han ska fan inte få en enda som tjänar pengar på någon annan ikväll. Var är min leverans? Vem fan är han? Var är Frans? Vem fan är Frans? Softa. Softa själv! Ni tror ni är så jävla coola, va? Som spör upp oskyldiga och har vapen liggande i garaget. Men ni är så fucking dumma, fattar ni det? Allihopa! Okej. Okay. Det är inte alls fucking okej! Okay. Jag vill att ni får hit Frans, för ni ska fan be honom om ursäkt. Är det mitt vapen? Laddad. Tror du inte jag vet hur man laddat vapen, eller? Låt mig fucking knocka. De är bar. Det räcker inte, de är bar. Vi gör så här, habibi. Vi ser till att du får din fucking Frans och du ger oss vårt fucking vapen. Eller vill du skjuta han först? Kom igen, mannen. Vadå? Bara få hit Frans. Men vem kan få hit den här fucking Frans då? Har du hans nummer? Ge mig din telefon. Ge mig din telefon. 0000. Wow. Samma som din. Ja. Yeah. Men han kanske inte svarar nu. För jag kallar hans tjej för hora.
efter att de så spöat honom. Mannen, vad är det här för turkisk drama? Det verkar som att er kompis Frans haft en riktigt tuff kväll. Egentligen. Jag börjar fan känna mig trött alltså. Ska du verkligen göra detta, Saf? Han ska fan inte kunna prata sig ur detta. Alltså, jag har fattat det rätt, så du är på de två kukhuvudena för att de slaktar din kompis istället för dig. Mannen, mår du bra? Han har inte gjort något. Jo, han hade ju knullat Dizzy. Du står och käften, fattar du inte det eller? Ja, ja, va? Alltså snälla, Martin. Du heter Martin, va? Kan vi inte bara säga förlåt till Franse? När vi ser honom. Vi känner en ursäkt. Det var fel av oss. Eller hur, Tony? Ja, ja, ja. Vad är det som händer? Ge mig ett vapen, jag pallar inte mer. Ge mig mitt fucking vapen. Backa, okej? Okay? Vi ska backa! Vi ska fucking backa! Jag backar, inga problem. Jag backar. Okej? Vi ska fucking backa! Det räcker nu, jag gillar dig med ett rom och har knullat min fucking hjärna, mannen. Utmana inte mig! Frans! Tjo, Frans, habibi, vi har saknat dig, mannen. De här grabbarna har något de vill säga till dig. Frans! Martin berättade nyss att det var han som låg bilderna. Vi ber om ursäkt. Är det lugnt? Fan, Frans, det var inte meningen att det skulle bli så här. Jag tänkte bara på dig och vad... Men är du kär i henne, eller? I Dizzy? Nej. Det var bara sex. Men det är över nu. Bara ge oss vapnet nu. Men vad kommer ni ha den till? Lita på mig, kompis. Inget du vill veta. Bara ge mig den. Men om jag ska ge den till dig så vill jag veta vad det är ni ska ha den till. Lyssna, vi gör så här. Pengarna från det vapnet skulle gå till de två kukhuvudena. Men eftersom du ändå ger mig leveransen kan du ta de pengarna istället. Jag tror inte de har problem med det. Eller hur, grabbar? Jag tror det är jag som har din leverans. Jag får kolla på vapnet. Safira. Det var jag som hämtade den i smasen. Men det vapnet du skulle leverera till mig. Ja. Yeah. Du vet att jag inte gillar när folk försöker hustla mig. Jag vet. Du vet att jag inte gillar horungar heller. Är det något jag gillar mer än fucking brudar? Är det brudar med fucking attityd? Här har du pengarna. Ge mig vapnet. Det ska vara fyra. Inga problem. Ge mig vapnet.
Ge honom inte den. Fattar du inte att han kommer använda den eller? Han kanske dödar någon. Folk som ni tror att hela livet är någon jävla lek. Något jävla spel som man kan tjäna pengar på, men fattar ni inte att någon oskyldig kan dö eller? Släpp! Ja! Men det är alltså det vi funderar på lite här. Hur kommer det sig att alla killarna var där just då? Alltså framför garaget. De skulle ju bara röka och snacka. Som man brukar göra. Så det var liksom ingen annan konflikt? Ingen tjej som hade kommit emellan eller sådär? Inte vad jag vet. Så ingenting annat som har hänt precis innan? Nej. Det var någon som vi pratade med som sa att det förekom droger på festen. Är det någonting som du märkte av, eller? Nej, det var inget som jag märkte av. För annars vet vi att såna här fester ofta kan dra till sig droger. Som jag sa. Alltså, ni var så fucking grymma. Vi alla var ju där. Ja. Han har frågat efter dig. Det är som du vill, alltså. Right. Vi ses. Vi ses. Du behöver inte honom. Men han behöver nog dig. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will idiot. Du visste att den kunde gå av. Du riskerade ditt liv. Du är en idiot. Jag tänkte inte att du skulle se mig så här. Hur? Svag. Du menar äkta? Förlåt vad du har gjort. Jag vet att en förlåt är jävligt fattigt. Men jag har inga bra ursäkter. Det är fett svinigt det ni gör mot folk. Bett om andra.
Jag vet. Jag brukar tänka att det är okej. För pengarna går till Donny. Så att han kan få bo kvar här. Han betyder allt för mig. Jag tänker inte på dem som blir drabbade. De jag sårar. Dig. Du räddar mitt liv, ja. Jag antar att vi är kvitt. Tack. Jag ville bara kolla så allt var okej med dig. Och jag är glad att det är det. Du? Kan du inte stanna? Varför? Jag behöver dig. Får mig att bry mig. Att göra bättre av mig. Tror det. Lights will guide.